Nu ska vi prata om radioaktivitet och vi ska ta upp olika strålningstyper. Först ska vi då ta reda på vad innebär radioaktivitet. Jo, vi tänker oss att vi har instabila atomkärnor. De kan omvandlas till andra kärnor med ett lägre energitillstånd. De instabila kärnorna sägs vara radioaktiva eftersom de har då möjlighet att sända ut energi. Vid omvandlingen avges då energi i form av strålning som ofta är joniserande. Och att den är joniserande innebär att den kan slå ut elektroner från atomer. Vi ska illustrera detta. Jag tänker oss att vi har en atom, vi har en positiv laddad kärna och så har vi i alla fall en elektron som cirkulerar omkring. Och då kommer en joniserad strålning och den har då kapacitet att slå ut elektronen, vilket innebär att vi får en fri elektron och vi har en positiv jon. Så elektronen är då inte bunden till den här tidigare atomkärnan. Så nu vet vi vad jag menar med radioaktivitet. Nu ska vi kolla på några olika strålningstyper. Vi kommer ta upp tre stycken. Den första kallas för alfastrålning. Och det har alfa är då första bokstaven i grekiska alfabetet. Man kan kalla det skriva alfastrålning. Nästa, betastrålning. Ja, det är andra bokstaven i det grekiska alfabetet. Man kan även skriva det betastrålning. Och sen ska vi även ta upp gammastrålning. Och det är tredje bokstaven i grekiska alfabetet. Det kan man skriva på följande sätt. Och de här strålningstyperna skiljer sig åt. På ett sätt som de skiljer sig åt är då deras genomträngningsförmåga. Då tänker vi att här har vi då ett papper. Här har vi aluminium. Och här har vi bly. Och då börjar vi kolla på alfastrålningen. Den stoppas av ett papper. Det vill säga den kan inte tränga igenom ett papper. Om vi går vidare till betastrålning. Den kan tränga igenom ett papper. Men den kan inte tränga igenom aluminium. Och slutligen så har vi då gammastrålning. Den klarar av att tränga igenom både papper och aluminium. Men man kan stoppa det med hjälp av bly. Och skillnaderna i genomträngningsförmåga beror inte av olikheter i energi utan på att strålningstyperna har olika förmåga att växelverka med materia. Så det är inte avgörande hur mycket energi varje strålningstyp har beroende på om det kan då tränga igenom det utan det beror helt enkelt på hur det kan växelverka med materia. Så det sägs att olika strålningstyper kan ha olika genomträngningsförmåga. Nu ska vi även se att de kan ha olika typer av laddning också. Och det ska vi göra genom att kolla att det finns ett samband mellan magnetfält och laddning. Det är så att när en laddad partikel rör sig i ett magnetfält kan dess bana böjas av. På så sätt kan man alltså ta reda på om det är laddat och vilken typ av laddning det har. En oladdad partikel rör sig rakt fram. Så om man har en partikel som rör sig rakt fram, då saknar den laddning. Och sen har man två lika laddade partiklar som har samma hastighet, böjs av olika mycket om det har olika massa. Jag ska ta och visa ett exempel på det här. Då tänker vi oss att de här kryssen markerar ett magnetfält, i det fallet har då riktning rakt inåt. Och sen så kommer vi då låta partiklar i form av alfa, beta eller gamma partiklar komma in i magnetfältet. Om partikeln rör sig åt vänster, då är partikeln positiv. Om partikeln rör sig åt höger, ja då är partikeln negativ. Om partikeln rör sig rakt fram, då saknar den laddning. Och då kan vi börja med alfapartikeln. Det kommer röra sig lite grann åt vänster. Det innebär då att den är positivt laddad. Sen tar vi en betapartikel. Ja, den kommer att röra sig ganska mycket åt höger. För då är den negativt laddad. Det har jag sett i minstecken här. För det finns faktiskt så att vi har betapartiklar som
rör sig åt vänster. Det vill säga betapartiklar som är positivt laddade. Det innebär att de böjer av lika mycket fast olika håll. Så de har då lika stor massa men de har olika laddningar. Och sen så kollar vi på gammapartikeln. Den kommer att röra sig rakt fram genom det här magnetfältet. Vilket innebär att den saknar laddning. Slutsatsen kan vi dra är att alfapartikeln, den är positivt laddad. För den rör sig åt det håll som en positiv partikel skulle göra. Betapartikeln, ja den är antingen positiv eller negativt laddad. Så det finns två typer av betapartiklar. Sen ser vi då att den viker av mer än alfapartikeln. Det innebär att alfapartikeln är tyngre än vad betapartikeln är. Och slutligen har vi då gammapartikeln. Ja, den saknar laddning eftersom den rör sig rakt fram genom magnetfältet. Så då har vi kommit fram till de här tre strålningstyperna. Vad de har för typ av genomträngningsförmåga. Och hur deras förhållande till laddning ser ut.